Jag måste hålla med om att det var ganska tufft att vandra där uppe. Jag är helt slut efter den här vandringen här. Alltså jag tror inte jag skulle göra om en sån här vandring någonsin. Nej, det var totalt jävla bullshit. Aldrig att jag skulle gå upp på den här jävla toppen. Men det finns fin natur här nere med kaffe, färjor, vindvatten.